Härligt. Nu kommer jag in i en helt annan roll här. Nu kommer jag faktiskt in här som överstryktmästare i stallbröderna. För det är ju, som ni märker här, stallbröderna har ju en diger samling bröder som har olika talanger. Ni har sett mycket fantastiska musiker ikväll och som sjunger, en del som buktalar. till exempel. Men sen är det så här också, det finns ju en hel del olika, vi har haft många trollkonstnärer just i stallbröderna också. En av dem är ju Johnny Lon, som de flesta av er kommer ihåg. Johnny Lon, som var överstryktmästare tidigare, men som för ett år sedan gick bort. Men det finns ju andra trollkonstnärer också. Och det finns, när jag började trolla, då var det i början på 70-talet, jag vet, ni tänker så här, herregud, så gammal kan han inte vara den här killen, men så är det. Men i början på 70-talet, då köpte jag en bok som heter Trolla med Musse Pigg. Och den skrevs av en trollkonstnär som heter Ken Hardy. Och jag var så här, wow, vem är det här för något? Han såg så otroligt elegant ut och en riktigt så härlig trollkonstnär. Och så åkte jag på en trollerikongress, fick se mina stora idoler. Och det var ju Ken Hardy som skrev den här boken. Jag fick se Johnny Lon bland annat. Och Ken Hardy, han var en sån här riktig manipulatör. Det svåraste man kan göra som trollkonstnär, det är fingerfärdighetsmagin. Och det var fantastiskt att se hans akter. Han slutade sen och gick över till sån här beteendevetare. Jag vet inte varför. Så han slutade med att trolla i varje fall. Men nu har vi faktiskt lockat tillbaka honom på scenen. Och det här, för han har vunnit nordiska mästerskap, svenska mästerskap. Han har turnerat i Kanada och allting sådär. Kanske okänt för en del av er här. Men det här är en riktig, riktig hjälte när det är inom den svenska magin. Och det är ett stort nöje för mig att få presentera för er Ken Hardy.